Hej hörni och välkomna tillbaka till en ny kanal. Nej, en ny video. Idag så hade jag tänkt att göra en väldigt rolig video. Jag är jättespänd på att titta igenom det här. För att det här kommer bli en liten reaktionsvideo, om man ska säga, på vad jag har i min kamerarulle. Så ni kommer se massa smått och gott här. Och jag kommer kolla på min Snap Memories och min kamerarulle. För på min kamerarulle har jag bara 2542 bilder och videos sammanlagt. Medan alla andra har 5000 plus. Så att jag ligger lite efter där. Så det jag kommer kolla på kommer komma upp bredvid. Så let's go! Vi bläddrar längst upp tycker jag. Och jag har inte kollat på någonting eller valt ut någonting eller sådär. Vi får hitta något snaskigt. Så här klädde jag mig då förr i tiden. Eller vad man ska säga. Men ni ser ju min vägg är ju inte vit som den är nu. Den är blå för att jag målade om den, för er som har missat det. Inte min stil idag kanske. Jag hade den här tröjan hela tiden. Vi kommer säkert se den flera gånger nu när jag kollat min kamerarulle, för att jag hade den överallt. Här är den igen. Här är jag och mina kompisar i typ sexan. Eller vad är det? 2016. I sexan var det här då. Och ni ser ju. Jeansen var dock jävligt coola, det tycker jag. Jag var lite mer som, ni vet, Amanda, min kompis, hennes klädstil. Så hade jag lite grann, tycker jag. Om jag vill hitta någon video här, det är ju inte kul annars. Men alltså, coola tjejer här, ja. Här är jag och Jennifer. Ni ser ju, jag har ju min snedbena, jag hade ju inte mittbena då, som jag har nu. Utan här hade jag snedbena. Så gick vi runt, jag hade väldigt brun mage, ser jag nu. Wow, like. Och alltid den här, och den här, och ni vet. Fy, det här var 2016, 8 augusti. Och det är det, jag har inte ens roliga saker typ på min kamerarulle. Det är mer min Snap Memories, jag har roliga saker. Men vi börjar här och kollar lite grann ifall jag har någonting. Här har vi någonting med Jennifer. Alltså mitt hår var ju jättegult. För att jag hade ju aldrig använt silvershampoo där. Och där var ju jag, Lina och Jennifer då. Jättegulliga faktiskt. Vi var, alltså, vi har inte förändrats jättemycket. Och nej, jo. Alltså det här måste ni, alltså jag har förändrats så mycket. Kolla mitt hår! Jag hade duschat där, men ändå. Såg ni, det var Adam i slutet. Alltså Nellys pojkvän då. Eller, ja, de var inte tillsammans där, men de blev tillsammans typ samma år då. Ja. Så här var inte de tillsammans, men jag och Jennifer och Nelly var väldigt, väldigt bra vän med Adam innan de blev tillsammans. Oh, men gud vad ful. Alltså det här var från nyår 2017-2018. Så var det jag och några tjejkompisar som firade med varandra. Och ni ser vilken fjantig bild. Alltså det här var utomhus, vi drack liksom pommack. Jag var fucking 13. Nej, det var 2016-2017. Ja, så var det. 2016-2017. Eller? Vänta, hur fucking gammal var jag då? Jo, 2016-2017 var det här. Jävlar, gud, jag blev helt mindfuckad. Cool. Men alltså snälla, den här har vi liksom tagit upp på soptunnan. Jag kommer ihåg det här, jag kommer inte nämna vem det är som håller i den. Men det är jag som står bredvid med Real Madrid-nycklarna. Och ja, du, gud vad coola. Man bara, ni röker inte om ni aldrig gjort och kommer aldrig göra. Så här, alltså sluta tro att ni gör det för att, jag kommer ihåg, vi tog upp den här från soptunnan och bara tog foto och bara. Man ser ju fan att den är öppen och liksom rutten typ. Man ser typ inte det, men den var det. Och står jag där i bakgrunden med mina coola Real Madrid-nycklar. Det här var alltså inte vårt stigpaket. Vi gick typ i sexan, så att varför ens? Och här kommer jag ihåg, det här var på nyår från 2016-2017. Så försökte jag öppna den här jävla pommackflaskan och det gick åt helvete, kolla. Och bakgrunden liksom. Ser man att jag har min, vad heter det, telefon i BH:n. Men det finns en till bredvid, en video. Jag försöker öppna igen. Vad bra det går då. Nej, är det samma? Ja, nej. Nej, det var att jag får utbrott på båda videosarna. Jag har faktiskt lärt mig med åren att kunna poppa en sån där flaska, men jag fucking kunde inte. Det var första gången jag gjorde det också. Det här var första dagen i åttan. 24 augusti 2017. Nej, första dagen i sjuan blir det va? Alltså kan inte jag någonting eller? Ja, det här var första terminen i sjuan. Ja.
Nej. Jo, ja. Första terminen i sjuan är det i alla fall. Eller är det det? Nej, det var första terminen i åttan. Alltså gud, jag kan verkligen inte. Här var jag på ett utekrak med en jävla tiara på mig. Man bara fint. Och det var liksom i september. Man bara går in. Det är typ fucking vinter då. Men okej. Okay. Nej, jag går in på min snap nu och hittar någon smaskig video. Vi bläddrar ner. Typ i somras händer det jättemycket. Jag har massor av videos därifrån tror jag. Så bara har jag ingen för det. Nej, jag får gå ut. Här är jag och mina kompisar på Amandas student för att jag bjöd hit dem. Härlig bild. Vilka ord. Det här var på en fest i maj tror jag. Nej, juni är det. I förra året, 2000, alltså den här sommaren då. Och jag och Jennifer drack en cider. Alltså cider, det är så jävla nice kan ni veta. Bättre än all annan jävla alkohol. Recommend, det är som läsk också så man blir inte ens vackad. Men alltså vad är det för jävla sångröster vi har? Sångröster. Sångröster. Och jag är öppen med er om allting. Alltså ni vet allting om mig. Så ni behöver inte liksom hata på mig för att jag delar med mig om mitt liv. För att vadå ska jag gömma att jag har druckit alkohol? Jag är öppen med er för jag vill att ni liksom ska ha ett band med mig. Förstår ni? Och som sagt, jag har bil nu. Och det är en väldigt stor faktor till att jag inte dricker. Och att jag inte tycker om att dricka. Om jag dricker så dricker jag cider. Som jag liksom visade nu också. Här hade inte ens sommaren börjat, tror jag. Nej, det var i maj. Eller den hade börjat, men det var inte. Åh, jäklar. Alltså, jag var bara brun. Jag åkte inte utomlands i år. Eller förra året. Nice. Snyggt hem. Alltså, jag längtar till sommaren. Ni förstår inte, det kommer så fucking bra videos. Vi går upp, för att nu är jag vid maj 2018. Men jag går upp till juni, juli i maj. Nej, 2018. Får vi se. Här badade jag och Amanda mitt i natten. Klockan var 01:24, 12 juni. Då hade inte ens vi lov. Vi fick lov 15 tror jag. Så att ja, det här gjorde vi i skoltid typ. Eller alltså inte skoltid, men liksom innan skolan började. Eller innan skolan började. Alltså det var liksom. Men ni fattar, jag gick faktiskt i skolan och det var skolan dagen efter. Smart Bella. Här gick inte jag heller. Här tror jag också att vi gick i skolan. Ja, det gjorde vi. 13 juni. Och jag och Amanda åkte alltid till den här klippan vid Lövsta heter det. Och det är så jävla mysigt där. Och klockan var såhär 4-3 på natten hela tiden. Och vi satt där och vi bara snackade skit. Verkligen något jag uppskattar. Ska vi ta en riktig liksom video när vi, innan vi avslutar. Nej, vi tar två. Vi börjar med den här. Ja. Ser ni vilka det är i början? Nej, det kanske inte gör. Men det är jag, eller jag. Det är jag och Jennifer som är i slutet. Och sen är det Alfred och en av hans kompisar i början. Och det var första gången jag träffade Alfred. Min pipi. Och jag är så glad att jag spelade in den här videon. För jag har liksom ett fucking memories ifrån det då. Alex, alltså han som är med, han vet säkert inte att jag filmar den. Så förlåt om du tycker jag är creep, men jag är faktiskt inte med. Jag och Jennifer brukade också åka runt med bilen. Och vi såg faktiskt över i bilen. Vi fick fucking, vad heter det, utegångsförbud. Och det var för att vi typ sov över och vi sa ingenting. Och att vi såg på ett olagligt ställe där typ såhär fucking drug dealers kom och bara. Men inget hände ju, så att här har vi en video. Usch, jag skäms. Jag sitter där och bara jo, jag skäms verkligen. Men ja, ni får ju se det där. Men då är jag skäms. Okej, vi tar en sista video då. Någon bra här. Jag kan inte ta på mina vänner. För jag vet inte om de vill vara med. Och de kanske gör något dumt. Eller så här snott. Liksom. Så ser någon bekant det. Säger det till morsan liksom. Förstår ni? Kan jag sluta säga liksom hela tiden. Men ni fattar grejen. Så att det är mest på mig. Men ja, så får det bli då. Ja. Men jag vet att jag har massa roliga videos. Varför hittar jag ingenting för? What the alla roliga jävla videos då? Här har vi en rolig, tror jag. Jag vet typ, för att det står Jennifer kan låten på liksom den här lilla lilla skärmen som syns. Och jag tror att det är att hon sjunger typ fel eller något. Fast ingen kunde ju låten. Alla bara. Det är inte så att någon liksom sjunger korrekt. Man hör ju inte att vilken fucking låt det är. Men ja, den var jättekul. Hahaha. Det här var 7 september det här året då, eller den här sommaren menar jag inte året, det här, den här sommaren. Så ifall ni gillar den här typen av videos så får ni jättegärna
trycka på like och ge en kommentar om att ni tycker om den, för då blir jag superglad. Och vissa kanske tycker att jag är för öppen och sånt där, men ja, då får jag vara det. För jag har ingenting att dölja för er. Jag vill dela med mig om alla mina misstag och så. Och allt bra jag har gjort också. Livet är inte en dans på rosor, och varför ska jag försöka liksom få det ut som det var van. Ja, men hoppas ni gillade videon i alla fall. I så fall får ni trycka thumbs up, som sagt. And I love you. Bye!